allihopa! Idag kommer ni få lära er hur man gör den här fisken. Så att jag hoppas ni ser. Den tycker jag är jättesöt. Så den kommer ni få lära er idag. Och för att göra den här fisken behöver ni 57 stycken blåa gummiband, eller det, den färgen ni vill ha på fisken. Och ett svart gummiband. Ni behöver också en platta och en krok. Så vi sätter väl igång. Så, börja med att ta två blåa eller den färgen ni tog på er fisk. Och sätta. Sen tar ni två blåa till. Och sätter där. Och två blåa till. Och sätter här i mitten. Så ta två stycken gummiband hela tiden. Och sätter ni nu så här lite snett. Två stycken gummiband fortfarande. Så. Och sen börjar vi på fenan. Då tar ni två stycken fortfarande blåa. Eller den färgen ni har. Jag måste bara ta lite fler blåa gummiband. Så tar ni ett blått gummiband och snurrar det tre varv. Alltså en, två, tre. Om ni tycker det är svårt där så kan ni ta i krok och snurra. En, två, tre. Och så tar ni och dra. Och så sätter ni här på nästa. Så det gör ni som ni vill om ni tycker det är lätt att snöa här eller på kroken. Sen tar ni ett svart öga. Och så ska det vara en här. Snöa det är också tre varv. Så en, två, tre. Tar ni ett blått gummiband. Sätter som en trekant där. Trekant där. Och en trekant där. Sen tar ni er krok. Så tar ni det svarta gummibandet och drar över. Så att ögat hamnar här i mitten. Sen börjar vi här nerifrån. Så tar vi vår krok. Här. Och tar de två gummibanden längst ner. Och drar upp hit. Går ni ner här. Tar de två gummibanden där. Och drar upp dit. Ner här. Tar de två gummibanden där. Och dra upp. Ner här. Ta de två gummibanden där. Och dra upp. Sen gör ni samma sak här. Dra bak. Ta ni de två gummibanden där. Och dra upp dit. De två. Dra upp dit. Och de två. Här. Och dra upp dit. Och de två här. Och dra upp hit. Nu kommer det som blir lite svårt. Nu ska vi ner genom gummibanden här. Och så ska vi ta de här två gummibanden. Så om ni vill kan man ta av kroken och så håller man dem lite så här. Så går ni ner här. Så ser ni, då drar ni ner. Och där var de. Och då så ska vi försöka få dem på kroken. Släpper vi dem och så drar vi dem. Och drar upp det.
Ska vi göra samma sak här, då kan ni göra samma sak. Att ni håller. Och så tar ni kroken. Och så drar vi ner. Så ser vi. Där är de två gummibanden. Så fick jag bara ett. Ska vi ha ett till. Det. Och sen ner här igen. Och ta de två som är längst ner. Och dra upp dem. Så. Så fortsätter ni här i mitten. Och dra upp hela vägen. Så. Så tar ni här på sidan. Ner. Och ta de två längst ner. Och dra upp. Ta den här i gummiband. Den får ni dra bak. Och tar ni de två där. Och dra upp det. Dra bak. Ta de två där. Och dra upp. Dra bak. Och ta de två där. Och dra upp. Och sen tar ni de två dit. Och så gör ni samma sak här. Gå ner här. Ta de två där. Dra upp dit. Dra ner bak. Tar ni de två. Och dra dit. Dra ner bak. Tar ni de två. Och dra dit. Dra bak. Ta de två. Och dra dit. Och sen tar ni de två där. Och dra dit. Och så tar ni ett gummiband. Eller två. Det gör ni vilket ni vill. För vi ska fästa det här. Så ni tar igenom. Och så sätter ni. Om man tar ett är det lättare att det går sönder. Så att om ni är rädda att det ska gå sönder kan ni ta två. Så kan ni börja dra av. Då börjar ni lossa här. På fenan. Tar ni andra fenan och lossar ner den. Och där. Och sen drar ni loss. Så. Så har ni den här. Så då kan ni gömma den lite. För om ni vill hänga den. Så kan man hänga den på ett annat sätt. Så gömmer ni den lite så. Så kanske ni tänker, ja men jag vill hänga den. Då tar ni er krok igenom här någonstans. Vad ni tycker blir bra. Tar ni ett gummiband. Och dra igenom. Sätter på och dra igenom det med. Och så har ni här. Så kan ni hänga det så att den hänger. Så. Så. Så nu har ni fått lära er hur man gjorde fisken. Så om ni tyckte det var bra, ni lärde er, så gilla gärna. Så vet jag liksom om det var en bra video eller inte. Kommentera om det är något annat. Något speciellt ni kanske vill lära er eller någonting annat ni vill. Så kommentera det. Så ses vi i nästa video. Ha ett bra liv. Hej då!